Hallå mina vänner, alla som gillar mina videor. Hallå! Och Guds rikan, och nu är jag fan i att du vet, vi ska inte säga så rätt ut. Gud så säger det håller jag för mig själv. Ja, nu skiter vi i det. Du, ja vad ska jag göra? Jag vet inte, jag ska fundera på om man kan spela in något. Nu är det här jag satt i tjafsar, du vet ja, jag ska ta mig en sup. Ja, vad fan det är för skit. Men nu är det ärligt, vet du. Nu är det ärligt. Ja, vad fan, jag var spela in något. Jag vet inte vad det är för skit. Ja, men nu är jag ärlig så. Nu är jag ärlig så. Jag är ärlig.